Hej, välkomna till en helt ny video här på min kanal. Idag tänkte jag köra Solo vs Squad i Sniper Shootout. Ja, så let's go. Okej, ursäkt om jag inte lagt upp en video på ett tag för att jag inte haft tid och så. Men nu kommer en helt ny video. Och jag är inte världens bästa, som ni alla vet. Ja. Jag har bara ett fall. Yes. Sorry för att ni ser det där i hörnet till vänster. Alltså jag gör mitt bästa. Men nu har jag pratat om det. Nu ska jag hålla på. Gör allt för att vinna. Och jag spelar på PS4 om ni inte visste. Kanske lite fegt av Bush, men... ja. Vad fint. Jag köpte det som var i bakgrunden. Ja, då min kusin Adam. Hej Adam. Hej. Ja. Vi tänkte spela efter helget. Ja, nu ska jag i alla fall pusha. Man hittar någon så här. Var är den här? Jag pratar inte så jättemycket. Och sen bussar man så skarpt. Ska man spara de här röda pulserna? Jag kan ta en. Oj, fan. Om ni inte har sett mina andra videos så kan ni gärna kolla in dem.
tror att jag kommer dö faktiskt. Nej, det är sant. Det är lugnt, jag har massor med launchpads och sånt. Gud vad mycket skor. Jag hade jävligt många. Ska jag ta den här då? Lite bit in i cirkeln. Och som sagt, jag gör mitt bästa för att vinna. Att allt ska bli bra. Då hörde man. Ganska bra snitt. Man kan gärna klippa det. Vad snyggt. Tyckte jag. Ja. Fast finns det många kvar ens? Som sagt, kolla in mina andra videos, är ni snälla och prenumerera och likea. Nej, såklart. Skulle jag tacka, jag är så glad för. Snyggt. Dåligt skott. GG, men ja, like och prenumerera jättegärna. Förlåt att jag inte fick win, men ja, jag lägger upp den ändå. Ja, tack, hejdå!